En varm applåd för Nallin och husbandet Femlingarna! Om man skämtar och är klädd i skojig hatt brukar människor brista ut i glada skratt. Och jag älskar att vara rolig, och det gör jag. Och att skratten aldrig är helt likadana, det är helt otroligt. Och visst, vissa skrattar inåt, andra skrattar ut. Vissa skrattar konstigt, andra med ett tjut. Det är skratten som är meningen i livet. Och ber man hatt så är man rolig hela tiden. Jag är nog världens roligaste narr.